Slide up. Come and swipe. Pretty high.
Bravo. Hur fan når då? Är du så seg? Har du bälten? Du måste gå fort, blixtfort. Shit, det var close. Såg du?
Jag sviker den, säger du. Tack. Så var det här då? Snopp i Bagens hamn.
Jag måste chilla här. Jag är helt fuckad. Jag behöver motgift. Lyssna. Heh.
dumheter. Vad farsan är en för, alltså. Stör inte. Thank you.
du trefacksramen? I'm Scar Blunders. Slickaren, säger du? Halli, hallå.
Du ser trött ut. Got it, recept? Alternative medicine. Alternative medicine. Light Vito.
Vill du ha en klubba? Frekvensen har fuckat ur. Jalla. Bilton. Urbanon's on the Royal Civilization. The Chalan of Urban Hyperfuel. What's the story? And the event. You've been digging with this for me, you can tell me. I'm not sure if I'm going to tell you. Thank you.
Skāmi tis sirenas? Thank you.
Tjena, zombie!
Thank you.
Snart när dörren. Är du sugen? Det här är någonting du aldrig tidigare varit med om. Thank you.
full. Charlie Delta. Är du bum eller? Du ser trött upp. Vill du ha en klubba?
tack. Mm-hmm.